Vatten. Hur viktigt kan det vara? I Ryssland förekommer det många föroreningar. Viskan rinner genom Ulricehamns, Borås och Marks kommuner för att sedan nå havet i Varberg. Både Borås och Marks kommuner har det både funnits och finns ett antal stora textilindustrier sedan mitten av 1800-talet. En stor del av industriernas vattenutsläpp har skett till Viskan antingen direkt eller via de kommunala reningsverken. Även ett antal verkstadsindustrier har funnits i anslutning till ån. De stora utsläppen från industrierna i Borås och det faktum att Viskan nedströms Borås vidgar sig i några mindre sjöar har gjort att föroreningar samlas i bottensedimenten i Djupasjön, Guttasjön och Rydbanstammarna. En studie av hormonella effekter på vilda abborrar och regnbågar har utförts. Denna visar att fiskarna i området utsätts för påverkan av föroreningar, troligen både beroende av de förorenade sedimenten och nutida utsläpp. Denna påverkan kan bland annat störa fiskens reproduktionsförmåga. Bottenfaunan är starkt påverkad inom området. Upptag av föroreningar sker i växter i området och kan därigenom spridas till fåglar. Men hur är det då i andra länder som inte har tillgång till rent vatten? Vattnet som hämtas är ofta förorenat med bakterier och parasiter som leder till sjukdom och död. Barn är speciellt utsatta vid vattenbrist. En fjärdedel av alla dödsfall bland barn under 5 år beror på vattenrelaterade sjukdomar. Det betyder att ett barn var 20 sekund dör på grund av en hälsofråga som kan förebyggas. Denna situation kan förändras genom byggandet av brunnar som ger tillgång till rent vatten. Genom att skapa tillgång till vatten i städer förbättras byar och så förbättras kvinnornas, familjens och hela byns livsvillkor radikalt. Vattenprojekt hjälper. 4000 barn dör varje dag till följd av orent vatten och otillräckliga sanitetstillgångar. Detta motsvarar 160 skolklasser varje dag, vilket skulle kunna förebyggas med tillgång till rent vatten. En europé använder i genomsnitt 200 liter vatten per dag för att dricka, tvätta och laga mat. En amerikan 400 liter. Motsvarande siffra i de värst drabbade utvecklingsländerna är 10 liter per dag. 98% av alla vattenrelaterade dödsfall sker i utvecklingsländer. Hälften av världens sjukhusbäddar upptas av patienter som lider av vattenrelaterade sjukdomar. Detta är ett stort problem, men vad ska vi göra för att förebygga det här? Det är upp till er. Ja, nu vet jag vad förorenat vatten är. Hej då. Let the love inside.